Hej och välkommen till Dual The Game Extra med Figgen. Oj shit, jag har fått spasmer här. Ja, det är tydligt där. Oj shit. Är den där staven du har i här uppe har år för övrigt du kan. Ja, det är en stav som darrar så jävla mycket så den. Oj då. Skakar lite. Så, var hittade du den? Ja, jag såg det, men det går inte att högerklicka med den. Okej. Okay. Jag läste på wikin att man kanske kan högerklicka med staven, men det går väl inte. Det går inte. Då tar vi ner den här, ser du? Ja. Ja, det är fortsatt mining, ser du? Jaha, vi måste rumpa. Rumpa med mining. Vi måste ha såna här shards. Shardsen. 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 Här har vi nog, kanske funkar bättre med redstone och högerklick. Vad tror du om essence ore då? Kan man inte klicka på? Ja, ja. Nej, jag tar det döda den. Puff. Jag vet inte vad det är. Nej, det är en sån här grön ore som man får, man kan sätta ihop det till medium essence och light essence och. Just det, det var den som var till Ars Magica. Yes. Ars Magica. Arshel Magican. Ja, jag gillar det va? Ja, det gillar jag. Jag vill säga magi med röv, va? Jag tänkte ställa en sån här klassisk fråga. Hur står det till annars då? Ja, men ser man på, tackar som frågar, tackar som bockar och tackar som invitar till en speciell svar. Ja, det är bra. Tack. Invitar. Jag kom på att jag hade satt på vatten på uppvärmning, men jag glömde hämta teet. Det var ju dumt. Ja, så nu står det varmt, halvvarmt vatten i köket. Men det skiter jag i. Åh, vad gott. Med lite pissjummet vatten sådär på morgonen. Jag får värma upp det sen. Det är ändå en vattenbryggare. Ja, och annars är det bra förutom alla vattenbryggarfasoner jag har. Jädra vattenbryggarfasoner, fy fan. Nej, jag tänkte höra lite hur det känns nu. Det har ju varit en liten speciell vecka för dig och Softis. Ja, just det. Jag har ju fått göra mycket själv nu, för han är ju. Han vägrar göra videos. Han bara satte sig ner som han. Nej. Nej, men hans video, hans dator har fått lite kaputt. Han har fått igång det så han kan spela spel, men han kan inte rendera ut dem. Okej. Okay. Han kan spela in videos och så. Men som det är några som har sagt i kommentarsfältet på oss, typ, ni kan ju skicka videon till UFO så kan han rendera. Och då säger jag tillbaka att det går inte så bra att skicka en 60 GB video. Det skulle ta upp så mycket tid. Ja, alltså först ska han då ladda upp den som tar X antal, säg en halvtimme minst liksom. Finns det någon ställe som tar emot 60 GB? Han får ju typ zip-filer. Ja, jag tror det med. Och ganska många zip-filer då. Jag tror WeTransfer tar väl 2 gig tror jag. Ja, vi har den här Mega också, men jag vet inte. Mega Upload. Nej, Mega heter den bara. Okej. Okay. Det är han som gjorde Mega Upload. Ah. Mega Upload är nedstängd tror jag. Ja, ja, just det. Och du, han skapar den där, vet han. Han har en kort namn. Ja, han är sån här. Internetkändis. Riktig internetkändis, ja. Vad fan heter han? Kimble! Kimble, ja. Heter han unga. Ja, eller något sånt. Mr. Kimble. Nej, men han hade så här. När jag var ung, när internet började finnas och Flash började finnas, när jag var ung då, när Flash kom ut, då hade han en hemsida som hette Kimble.org. Okej. Okay. Och när man gick in på den så var det typ så här. Legends may sleep, but they never die. Det var den värsta Hollywood-rösten. Okej. Okay. Och så var Kimble.org. Och sen var det typ info om honom bara. Så han är så jävla ego. Men ain't i alla fall. Ain't we all. Ja, du i alla fall. Så Softies dator är sönder så jag kan inte. Han kan inte göra videos. Mm. Så det är jag som får göra dem. Så då egentligen skulle vi kunna göra våra vanliga videos. Men vi tänkte i och med att det är lite annorlunda så gör vi någonting annorlunda också. Så då körde vi till exempel spår. Mm. Och den här videon kom väl upp. I förrgår var det spår, ja. Ja. Precis. Och så tänker jag med tiden, det är lite jobbigt. Ja, och då vet inte jag vad som dyker upp igår. Anledningen till att vi låter lite dumma i huvudet är ju faktiskt att. Det är vissa som verkar tro det, men. De här videosarna är ju inte live. Nej, just det. Det är de som gillar till och med att kommentera vad vi ska göra i videorna. Ja. Och att inspelat. Tyvärr så är det så att vissa verkar tro att alla videos är live. Ja. Det är väldigt få videos som är live. Typ inga. Och är det live så är det på en livestream och då är det på Twitch. Ja, eller YouTube. Ja, det går ju på YouTube också. Det skulle vara värt att testa faktiskt också någon gång. Mm. Sen kan jag ju säga att Dual D Gaming då, UFO och Softies, de slog ett litet rekord här i helgen. Det gjorde vi!
Ni var... på livestreamen, ja. Ja, ni var tredje mest tittade streamen på Minecraft. Ja, det var jättekul. Mm, det var häftigt. Förra gången vi streamade, då förberedde vi kanske typ 2 timmar innan att vi skulle streama. Och då kom 600 pers. Jag tror inte ens var så mycket. Det var ju den jag var med och Valpskott var med på. Jo, men det var väl ja, kanske ja, mellan 500. Jag tror det nästan kom upp i 500. Och det var ju rekord. Var det? Mm. Det var 600. Ah, skitsamma. Ja. Nu i alla fall, då vi hade förberett 2 dagar innan så var ju asmånga peppade. Jag kollade in, det var ju folk som hade suttit där liksom, hela dagen och bara stirrat. De hade suttit i chatten och snackat med folk liksom. Så de sitter och snackar med varandra. Men det kom, vad var det? 3200. Ja. Tror jag det var som högst. Jag tror det med. Ja, jag satt ju och modererade där och det var inte jättekul. Nej, vi hade slow mode på, men det var... Det hjälpte inte. Nej, det hjälpte inte. Och det var så här, ja, den där var skrev någon nedrigt liksom, nu ska jag banna den. Och då gick listan upp så jävla snabbt. Jaha, då råkade jag banna fel person. Ja. Så det var så här att permabanna, det var ingen bra idé. Så att man fick sitta och ta muta folk i 10 minuter istället. Aha. Det var ju några band som man lyckades få in på, några omogna småbarn. Men generellt så var det ja, riktigt pain in the ass. Mm. Precis. Men du tyckte ändå att ni gjorde ett bra jobb. Det var ju du och några till som Kim hjälpte till och sen Kim var med och sen var väl Stampe med till och med. Ja, bara från ingenstans dök han upp och Brocko var med. Brocko, ja. Och sen kom han Petson in från vi körde med på Imaginea. Så det var mycket vänligt. Mm. Det behövdes också. Mm, precis. Jag såg ju själv i chatten liksom. Jag försökte klicka lite. Man kunde klicka in game-chatten också. Klicka på dem och sen trycka ban. Så det gjorde jag ibland. När det kom så här länkar och sånt. Jag bannade varenda jävel som jag såg som la en länk, oavsett vilken länk det var. Jag bannade alla som bara postade smileys. Det var vissa som inte hade någonting att tillföra med. Det var bara smiley liksom. Jag bara, ban. Bort. Ja. Och sen var det hakors. Och det var omogenheter i allmänhet och så här. Och jag förstår inte att folk inte kan bete sig. Nej, men det är internet. Man är anonym, tror man. Ja. Det är kul att liksom trolla. Jag är lite lust ibland att outa sådana som håller på så. För att jag vet ungefär vilka de är. Mm. För de tror att de är anonyma. Det kanske man ska göra ett specialavsnitt där man bara outar folk som idioter. Det kan du göra. Mm. Den här personen som bor här, det är brott mot personuppgiftslagen förvisso. Men... Ja, fast du kan länka till Ratsit där det står. Exakt. För jag menar, det var ju vissa till och med olagligheter som hets mot folkgrupp där. Så ja, de visst. Hade man kunnat polisanmäla liksom. Typ softiskt att säga att han inte gillar svarta hundar. Ja, då blev folk tokiga och ska misstolka bara för att misstolka liksom. Ja. Men det var en som, ja, jag ska inte ge han uppmärksamhet nu, men han länkade massa svastikor och höll på. Det var en han i alla fall. Ja, det var han. Det var ingen hen, utan det här var en han. Mm. Så att så fort jag ser han kommentera på någon av mina videos, då kommer han ryka. Ja. Jag orkar inte gå igenom, för jag vet att han kommenterar en del. Men ja. Det är skönt att ha makt ibland. Ja, det är det. För att, jag menar, ibland kan man sitta i streams eller se på videos och bara, jag kan inte göra någonting. Ja, grattis. Ja, men det här liksom att man känner en maktlöshet istället. Men nu är det så här, ja, vill inte jag ha den här personen kommentera mina videos, då tar jag bort den liksom. Ja, brukar jag också göra. Här har du varit dig tydligt. Det är en massa kobbel helt plötsligt. Kobbel. Om det inte är någon typ av dungeon, men det tror jag inte. Det ser jättekonstigt ut det här. Ja, jag kanske får titta. Jag är ju inne i väggen. Hej! Ja, det var hål här, ja. Ja. Det här hittade jag lite grejer. Så att jag bara in mig. Ja, jag blev så förvånad. Ja. Jag skulle gå upp, tänkte jag, för jag har massa skit på mig. Ja, då hänger jag på, för att jag har inga faculties kvar. Okej. Okay. Då springer vi upp. Då springer vi till havet, och vad hittar vi då där? Vad hungrig jag blev. Ja, jag med faktiskt. Bara tror, tror du de kan leverera kebabpizza rakt in i munnen? Det hade ju varit ett intressant koncept. Mm. Kommer hem någon och matar? Teleporterpizza.se. Jag har rätt in i käften bara. Nu ser jag, det där borde vara rätt. Den där ska vi blocka av, för jag sprang fel. Så. Ja, precis. Jag ska blocka av din och min då. Så då blir vi nya gånger, så att säga. Åh nej, det regnar! Åh nej! Inte regna! Nej, jo men nej, det regnar. Och jävlar, det har snöat idag för övrigt. Ja, så, det var astjockt med snö utanför. Man blir ju jätteledsen. Jag hatar snö. Med hela mitt hjärta. Mm, jag är en sån här, jag åker aldrig buss och jag cyklar aldrig eller kör bil eftersom jag inte kör kort. Mm. Så att jag går ju överallt, för jag tycker om att gå.
Men det är jättejobbigt att gå när det är jättemycket snö. Tycker du verkligen om att gå? Ja, jag älskar att gå. Jag tycker det är väldigt avslappnande. Ja. Jaha, så nu du... Trodde du var en sån som mest satt och spelade arma liksom? Ja, det gör jag också i och för sig. Men nu ska vi se. De här Vic Magic Essence här för mig man kan sätta ihop till... För jag hade en stack sånt nämligen. Ja, precis. Till regular Magic Essence. Sen kan man sätta ihop dem till ännu en typ av... Ja, jag tänker det är... Så vi... Stack, stack, sådär. Tjof! Ja, men vad i helvete! Jag har någonting, sa jag, va? Jag blir så förbannad. Är det någon mer som vill spö? Nej, tyckte du eller? Där hade jag min stav tydligen, se där. Den hade jag glömt bort att jag hade i mitt inventory som jag har alltid med mig. Sist vi avslutade här, då snackade vi om... Det kanske inte var nu avslutade, det kanske var efteråt, jag kommer inte ihåg. Men vi snackade om att man kunde göra det här vanliga bordet och den här cauldron och sånt. Ja! Kanske kan fixa sånt. Ja, det kan vi göra. Nu har vi ändå fått lite minat. Så kan vi börja magicka lite grann i alla fall. Ja, för jag står det på research. Det står att nummer ett att man ska exploring the world och examining blocks, items and creatures with a thermometer. Mm. Sen ska man ta de poängen som man får där in i research table. Okej. Okay. Taking the research points you gather. Ah! And expanding your aspect knowledge with the research table. Ja, men lite barn! Och sen using the aspects you know and discover. Ah, fan! Jag står och läser i boken. Jävlar, inte ha något! Jävla telefonförsäljare via dörren. Ja. Telefonförsäljare via dörren. Ja. Vadå? Skulle det vara konstigt på något sätt? Vart lägger vi kol? Jag vet inte. Vi har black hole där. Ska vi se, jag skulle behöva lite sånt. Åh gud vad hungrig jag börjar bli. Det är det värsta jag vet med att äta frukost. Det är att jag blir så hungrig så jävla snabbt för att man får igång förbränningen liksom. Jaha. Äter jag inte frukost så behöver jag inte äta förrän liksom vid två kanske. Äter jag frukost då är det så här. Jaha, nu är klockan 10, då ska vi äta för lunch. Second breakfast. Jag vill inte ha något, sa jag! Hallå! De slår dig! Ja, men de knackar på kan det bli dagjävel snart eller? Så, reconnecta UFO tycker jag. Okej. Okay. För jag ligger i sängen. Wow, det stod något där. Wakey, wakey, rise and shine, good morning. Vänta, your shield runs down your spine, you feel oddly attached to something. Yes! Ja, jag vet inte riktigt vad det var. Det var efter du joinade i och för sig. Jag gör sådär. Nej, jag har inte joinat. Ja, eller va? Ja, nej. Nej, efter du joinade först, innan vi började spela in. Du kan ligga och sova nu i alla fall. Ja, jag har redan sovat! Va? Jag är så snabb! Så en... Jaha. Ja, vad hallon vi har! Ja, det har vi fan i mig. Jävlar vad hallon jag har! Vi går på hallonbuskarna. Inte slå på hallonen. Nej. Tarja hallonen. Tarja hallonen! Vi måste flytta på den här. Är hon fortfarande president i Finland? Du blir nära Conan O'Brien. Ja. Giggeri. Ja, jag vet faktiskt inte. Varje hallonen. Åna fina hallon. Nej, creepern kommer där. Jaha, det är en mana creeper. Det är ju nästan lugnt. Ja, det är slå på honom. Han är intresserad av mig, ser du. Han är intresserad av mig. Hallå? Hur mår du egentligen? Skaka på huvudet. Han gillar mig, ser du. Så, där dog han. Vad fan. Vi ser vad det där mandrake. Vilken ful. Jag är knark. Han vet dig. Ja, det är jätteknark. Jag vill sitta inne på. Han är här nere och skriker, jag ska döda han. Vilken ful. Han blev jätteilla mående. Nej, jag blev också kräkt. Dödar han? Nej. Jävla vad speedad han är. Ta vi han. Jävla rotjävel! Aj, aj, aj! Nu knarkar vi! Där, vad fick du? Jag fick lite seeds, tror jag. Så jävla sjukt. Åh, fy fan vad jag mår illa på riktigt. Woho! Ja, jag fick två stycken rötter och lite seeds i alla fall. Ja. Egentligen då ska vi göra någon typ av mandrake farm sen då. För att de verkar farliga. Har de fixat den här texturen här? De var ju helt fuckad förut. Just det, på... På bordet. Jag vet inte. Jo, det ser väl okej ut tycker jag. Ja.
Det tycker eller jag. Eller så tar man bort den här och då ser skit ut kanske. Ja, det gjorde det. Ja. Det var inget. Låta den vara. Ja. Ja, ska vi ta och börja inreda huset trots att vi inte har tak eller? Ja, det tycker jag. Ska se vad vi kan hitta på. Vi skulle ju kunna göra som sagt de här research table. Mm. Så ska vi bara se hur man gör dem. Table. Och det finns massa coola tables vi kan göra. Ska vi se cloud hade jag filtrerat på senast. Vi ska ha tablet. Och jädra vad borde. Det finns tigerwood. Bloodwood. Tigerwoods. Cherry table ska jag göra. Bara för the lols. Jag gör det. Cherry blossom girl. Cherry blossom girl. Only girl in the world. Research note hittar jag. Oj, vad gjorde jag där? Jag gjorde en lectern. Hopp. Hopp. Vi gör så här då. Så gör vi först ett sånt bord och sen gör vi en lectern. Vi ska göra en glasfjall. En glasfjall. Mm. Då behöver vi lera och tre glas. Ja, yeah, ja. Yeah. Behöver vi en fjäder och black dye eller ink sack. Mm. Har vi någon black dye någonstans här typ? Ja, vi kan ju ta ink sack. Jag går ut och hämtar en sån. Undrar om den där lectern att jag kan lägga ett sånt där papper på den. Vi ska se. Så får du gå och hämta sack. Hur stavar du lect? L-E-C. L-E-C. Lectern är ju till Ars Magica tror jag. Okej, okay. Jag har ju byggt en sån i alla fall. Ja, jag tror att det var en sån grej man bygger ihop till den första byggnaden i Ars Magica. Okej, okay. Anna har vi en sån i alla fall. Ja, vad bra! Jag ska hämta en sån här svårare. Svart liten klutt från en jävla simma jävlar, simma hit då! Om man bränner en arcane worktable så verkar man kunna göra massa saker. Nej. Ja du! Hattrajan! Det kraschade ganska rejält för mig. Det kraschade, jag var kraschad för dig. Mm. Men nu är vi tillbaka och det hände väl inte så mycket för att jag fick för mig att man kunde bränna bänkar och det blev magiskt. Men det blev det inte och du jagade lite grejer. Ja, det kan ju vara det. I och med att det är en beta där så kan det hända sånt när man gör olika konstiga grejer. Ja, jag kollar egentligen bara recept, så att... Ja. Men det är sånt som kan hända, den bästa. Jag håller på att göra scribing tools i alla fall. Okej. Okay. Vi kan hålla oss till ett bord. Ja. Ett bord i taget, så att säga. Ja. Ett bord i taget. Tiger table. Då undrar jag hur man gör själva bordet om det som man gjorde med de andra. Det är inte inscription table vi ska ha, va? Nej, det är till... Det är den här arcane worktable, kanske. Arcane worktable... Jag vet... Ah! Arcane... Det tror jag inte. Worktable. Den ska vi ha kanske, precis. För den känner jag igen. Ja, exakt. Men vi ska ha själva research table. Och den fanns inte i... där är Christmas present. Okej, Christmas essence, vad fan. Christmas present? Ja, det fanns Christmas present. Ja, jag har gjort en scribing tools. Ja. Åh, oh, jävlar vad jag fick grejer i halsen nu. Åh, oh, jävlar du! Redwood, redwood. Ja, hallå. Så odlar mina artichoke. Vad heter det på svenska? Det heter... Vad heter det? Det vet jag inte. Nej, det vet du inte, nej. Inte jag heller tydligen. Eller jag vet ju vad det heter, men det är såhär man... Har du gjort sånt bord? Jag har gjort ett sånt bord och ställt den i huset. Kan man ställa saker på? Jag vet inte. Vi provar, vi bränner... Ja, vad fint! Jag ställde en trä på den! Ja, det gjorde du. Vad satte du en trä på den bara? Ja. Kan jag sätta dit... Titta! En båge på bordet! Lite frön och en stek. Man kan ha en grej på ett bord alltså. Det var ju effektivt. Då får vi göra lite bord helt enkelt. Men vad ska vi ha de här borden till? Jävla fika eller? Ja, det är jättefint här. Åh! Oh! Wow, dubbelbord! Wow! Coolt!
Vad är det här då? Det är inte fel vinkel på den här står härifrån. Kanske ser bättre på andra sidan. Ser ut. Ja, på den här sidan ser det bra ut och sen kollar man andra sidan. Jag lägger min benknota på bordet. Kan vi spela poker sen, vet du? Jag sätter en benknota! Vad kött fick jag. Jaha, du spyr kött i mitt ansikte. Jag älskar när du gör det. Ja. Ja, tack. Ja, det var ju fint. Men det är väl dags för oss att avsluta, helt enkelt. Ja, det är väl det. Nu när natten faller. Men ja, vi är ett steg närmare som vi är i varje avsnitt. Som flickan sa. Ja, varför sa hon så? Ja, hon gick väl ett steg närmare, kanske. Ja, vilken liten... filurorna, den där flickan. Ja, jag ska bara prova en sak. Okay. Att sätta scribing tools på den här. Nej. Nej. Nej, det var inte ett sånt bord vi skulle ha alltså. Nej. Skit också! Ja. Ja, vi får kolla upp vad det är för bord vi ska ha. Yes! Eller skriv i kommentarerna, hjälp oss för fan. Ja, hjälp oss, ni är annars jävla duktiga på hjälp oss! Jag kan inte Thumbcraft 4, jag kan bara tvåan. Ja. Jag vet inte vad man ska göra. Nej, springa runt här i en cirkel runt huset och skrika. Ja, det kan jag göra. Ja. Så medan vi inte gör det så får vi tacka så mycket för att ni har tittat. Så ses vi i nästa avsnitt. Säg hej då, UFO. Hjälp. Släng ut mitt svärd. Ja, det gjorde du också. Jag tappade. Det blev ett hål. Hej då. Hej då. So